90% av internationella ägarövertaganden och sammanslagningar som misslyckas, de gör det faktiskt på grund av kulturella skillnader. Därför är det jätteviktigt att man inte underskattar de utmaningar man kan stå inför vad gäller just kulturella skillnader, utan göra sin hemläxa riktigt väl. Mitt namn är Jesper Örn, ansvarig för handel och internationell affärsutveckling här på Västsvenska Handelskammaren. Och idag har jag med mig Charlotta Brynger från Qmi, specialist inom ämnet. Jag skulle vilja börja med frågan, Charlotte, vad är viktigt att tänka på när man leder eller samarbetar med internationella team? Det kan vara kunder, distributörer eller annat. Precis som du var inne på med den här hisnande siffran så är det ju just det här att man måste vara väldigt medveten om att man kommer att kommunicera på olika sätt. Man kommer förvänta sig informationsflöden på olika sätt. Man introduceras till en ny relation på olika sätt beroende på var vi är i världen. Beslut kommer fattas på olika sätt och även ett möte kommer att ha olika innebörd beroende på var man är. Att faktiskt vara medveten om de här skillnaderna är A och O när man ger sig av ut i världen. Och det är inte de flesta företag då? Det är de flesta inte. Nej. Utan de flesta hör av sig när man väl har problem. Och många gånger så går ju affärer så förlorade. Och man förstår oftast inte kanske varför saker och ting rinner ut i sanden. Och många gånger kan det vara just den kulturella faktorn. De gjorde ingen återkoppling. Det händer ingenting på den fronten. Nej, men hade man då känt till hur man skulle bete sig och hur man ska påverka och motivera och nå framgång och nå fram med sitt budskap. Då hade man haft mycket större möjligheter att faktiskt vara framgångsrik. Vad tror du då att de vanligare kulturella krockarna är? Eller du kanske till och med vet. Vad stöter du mestadels på bland företagen? När det gäller svenskar så kan man ju säga att vi har en väldigt låg förståelse för vad som förväntas av oss när vi kommer till kulturer med högre hierarkier. Hur visar man respekt? Men vi är också har ett helt annat sätt att kommunicera än vad man har i många delar av världen. Vi är väldigt direkta, många indirekta. Och det här påverkar väldigt mycket förstås, för det blir ju missförstånd många gånger. Och sen självklart att vi kan också gå miste om eller ska man säga, underskatta vikten av att bygga relationer. Och de här relationerna ska i regel byggas innan affär överhuvudtaget ska man säga, initieras och inte under resans gång. Det här med att vara sig själv kan vissa se som en lösning. Men det kanske inte alltid är det ultimata då, om jag förstår dig rätt. Nej, man ska ju vara självklart autentisk. Man ska vara sann mot sig själv, man ska inte spela en roll. Men man måste göra vissa anpassningar, annars kommer inte budskapet gå fram. Nej. Så enkelt är det. Jag vet inte om det är möjligt. Det är ett stort ämne. Vi har en kort tid. Men skulle man kunna ge kanske tre stycken sådär huvudtips kring vad man ska tänka på? Ja, det första är att vara medveten om de kulturella skillnaderna och att faktiskt göra sin hemläxa, läsa på och förstå det strategiska värdet av det här. Det andra är förstås att lära sig och läsa på hur visar jag respekt, hur beter jag mig i hierarkiska organisationer. Och det tredje, hur bygger jag de där relationerna som var så viktiga. Men att komma ihåg att man ska göra det, och det är oftast över måltider, alltså att man bygger en vänskapsrelation. Då skulle man kanske kunna summera med att ja, var er själva, men jobba hårt på relationerna och precis som i övrigt i affärer, som ni säkert är duktiga på i många sammanhang, så måste ni göra er hemläxa i det här fallet. Så underskatta inte det här med kulturella skillnader. Tack så mycket, Charlotta. Tack så hemskt mycket.